Så där, vilket värde har X? Och här så använder man sig av A upphöjt till X gånger A upphöjt till Y är lika med A upphöjt till X plus Y två gånger på rad. För det här 2 gånger 2 två upphöjt till 3. 2 kan man skriva som 2 upphöjt till 1. Så det här blir då 2 upphöjt till 1 plus 3. 1 plus 3. Och så sen så tar man och tar den här exponenten och plussar på den där också så det blir plus x. Så man utvidgar den för att gälla en term till. Och det spelar ingen roll, man kan ha hur många termer som helst. Så länge det är multiplikation här emellan så kan man ta den exponenten plus den exponenten plus nästa och nästa och nästa och nästa. Och det här är detsamma som 2 upphöjt till 13. Så jag har ett plus 3 det är 4 här. Så därför måste fyra plus x vara lika med 13. Eftersom baserna är lika stora måste exponenterna vara lika stora. Och så sen subtraherar jag med 4 på båda sidor så får jag att x är lika med 9.